2000 och vidare Kenneth Karlsson. Ja, nu ska vi se. Nu hör jag lite roligt, så jag pratar ganska högt, så att hör ni mig utan mikrofon? Då försöker vi. Och är det någon som inte hör, så säger ni bara till, så tar mikrofonen istället. Som mina tre föregångare då, och den har beskrivit, så har vi gjort en ganska lång resa här för att landa där vi är idag då, med mig i rollen som klubbordförande. Och man kan väl säga att väldigt mycket av det som har varit genom åren är det som har präglats historiskt också då, och vi har tagit beslut tidigare. Och där vi då idag försöker att renodla det som kollegorna innan faktiskt har försökt att slå fast. Och om det är någonting som man kan slå fast med ett ord när det gäller SKs verkstadsklubb, så är det framåtblickande. Och det kan tyckas självklart när man säger det, men det kräver så oerhört mycket mer att orka lyfta blicken ifrån det som är det vardagliga, det som alltid inträffar varje dag. Och försöka se vad händer lite längre bort, vad händer om 2, 3, 4 år. Och vad vill vi vara då om 3, 4 år med vår verksamhet? Det kräver så oerhört mycket mer. Och mycket av det som jag har gjort under den tiden som jag nu har varit klubbordförande hänger ju lite grann på att försöka se just det här. Vad är det vi har framför oss? Vad är våra utmaningar nu? Var finns de någonstans? Finns de bara i Sverige? Nej, det gör de ju självklart inte. Och det konstaterar man ju redan på 70-talet. Utan idag så ligger mycket av den här fackliga verksamhetens nya områden utanför Sveriges gränser. Och då gäller det att förhålla sig till det. Men också då att se att vi kan stärka och trygga våra jobb i Sverige. Som ni ser nu då så händer ganska mycket inom svensk industri. Mycket som är bekymmersamt kan jag tycka. När man drar ner och lägger ner verksamheter och man flyttar dem till andra länder. Och frågan är då, har vi något förhållningssätt till det? Hur hanterar vi en sån situation? Eller finns det någonting att göra överhuvudtaget? Mitt svar på det är att ja, det gör det självklart om vi själva väljer att ta det uppdraget och försöka som sagt, jobba utifrån de förutsättningar som nu lägger. Jag tror att varje facklig företrädare, också i den rollen som jag har som klubbordförande, har ett viktigt uppdrag. Och det är att försöka trygga jobben för de anställda och för medlemmarna. Det som man säger kan ju låta självklart, men det är det långt ifrån. Och oftast så inträffar ju neddragningar i en situation där också ekonomin i ett företag är bekymmersam. Och att då komma fram med idéer, tankar och lösningar, alltså det är lönlöst. Det är ju som att lägga huvudet under bilarna, alltså det går inte, du kommer inte igenom, du får inte igenom någonting överhuvudtaget. Utan tricket lite grann är att försöka göra det här i en högkonjunktur. När man vet att företaget är pressade, att de har pengar. Och då försöka hitta vägar för de här lösningarna som vi ska använda när vi hamnar i en lågkonjunktur. Nu kommer vi från den värsta krisen sedan 30-talet. Jag tror inte någon av er har uppgift något liknande. Också svensk industri och självklart SKF var ju kraftigt påverkat av den här nedgången. SKF som koncern minskade sina volymer med ungefär 30%. I vår verksamhet i Göteborg så gick vi ner i vissa områden så mycket som 70%. Och kan ni säga något företag som behåller sina anställda när man tappar sin produktion med 70%? De finns inte. Det var ju det man försökte hitta lösningar på och vaka det framåtskridande både under Görans tid men också under Lennars tid. Att se de här möjligheterna att utveckla metalljobbet på SKF för att minimera risken att de här killarna och tjejerna nu då skulle åka ut. För det var väldigt ofta så att när man hade ett uppdrag, man hade en anställningsform, till exempel att man var svarvare, så visste man att det fanns 1000 andra svarvare att rekrytera den dagen det vände upp igen. Vad vi ville göra var att försöka utveckla jobben och se till att man hade en betydligt bredare kunskap. För då visste vi också att företaget skulle självklart göra allting för att behålla den här kunskapen så långt det var bara möjligt. Men det var inte tillräckligt, utan det måste också mötas då med varierade arbetstider. Och som Lennart sa, det här är ingen enkel fråga. För är det två frågor som engagerar, eller två saker som engagerar anställda och medlemmar, så är det lön och det är arbetstider. De här två delarna, de hör intimt ihop. För att i en nedgång så är det självklart så att vi måste också kunna hantera som säger, den här nedgången med hjälp i så fall av ytterligare kompetensutveckling för de killarna och tjejerna nu då, som har möjlighet genom att tiden finns tillgänglig. Och genom att hitta system då, där vi bygger in avsättningar som företaget gör att kunna använda också i en lågkonjunktur, så gör ju det att risken minskar oerhört. Att man i första läget, när det här inträffar som man sa med en 70% produktionssänkning, att man behöver ta till redskapet varsel, uppsägning, vilket vi såg alldeles för mycket av här i Göteborg. Och det är klart att som klubb då, som man sa, så sitter man i det här dagliga slitet jobbet
Och då försöka se vad händer den dagen att gå neråt. Alltså, det är ingen som vill höra talas om det. Alltså, ni är inte kloka, så ni diskuterar nu nästa nedgång. Hit med pengarna, se till att få upp lönen. Jobba mer med att få bort arbetstid. Det ska vara dagtid för alla. Alltså, den verkligheten finns inte idag. Och att den inte finns hänger ihop med att vi är och finns på en global marknad. Det har vi att förhålla oss till, oavsett vi tycker om det eller inte. Vi har ju då som sagt som enda klubb fortfarande i Sverige. Alltså vi är den enda klubben inom svensk industri som har ett etablerat fackligt världsråd. Det säger ganska mycket tycker jag om det här med framåtblickande. För att med tanke på allting som har hänt inom svensk industri under de här åren, när vi ser också hur den sittande regeringen beter sig gentemot industrin, trots att man vet att industrin är en av de viktigaste delarna för att få en stark svensk ekonomi. Och vi gör jämförelser med vad andra länders regeringar gör för att bevara sin industri, så är det helt horribelt det sättet som vi nu också, som man säger, som fackförbundet organisation agerar på, eller borde agera på mer. För att vi vet att allt det här inträffar, då måste vi förhålla oss till det, försöka hitta de här vägarna globalt. Och som sagt, SKF är då ett globalt företag, har varit sedan starten egentligen. Redan efter 5 år när SKF etablerade sig så fanns vi på 8 platser runt om i världen. Fackligt då, så väljer man att tala väldigt mycket om hur viktigt det är med internationellt samarbete, men i praktiken och de facto så ser vi inte speciellt mycket av det här. Utan man väljer att luta sig då mot vårt förbund, och förbundet kan inte göra någonting för att egentligen trygga och säkerställa att man jobbar globalt, utan det måste ske i de lokala fackliga organisationerna. Och som sagt, vi är den enda då klubben än så länge. Jag hoppas, ja vid gud, att det kommer några till snart. Men det är så att vi har gått med 30 år och än så länge är de enda. Vi har då försökt att renodla det arbetet, så vi vet hur viktigt det är med det globala samarbetet. Så har vi då försökt hitta de här samverkansformerna också med länder som vi normalt sett har väldigt svårt att samverka med. Och jag tänker i första hand då på asiatiska länder, jag tänker på kanske framförallt Kina. Det är ingen hemlighet att SKFs strategi och tankar för framtiden är att en stor del, eller en större del än vad det är idag, utav den produktionen vi har idag i Europa kommer att flyttas över till Asien och de facto till Kina. Och om man nu vet det, så kan man fråga sig, hur hanterar vi en sån situation? För vi är ju inte de enda som står inför det, utan ju många, både klubbar och företag, som lever med det här dagligdags. Har vi tid som, ja, mina företag kanske sitter och funderar på det? Nej, det har vi inte, för de här besluten tar oss blixtsnabbt idag. Då måste vi fundera på, hur gör vi då när vi vet nu att en del av produktionen kommer att föras över till Kina framför allt? Vad gör vi då för att vi ska säkra jobben i Sverige, i Göteborg och på SKF? Ja, självklart måste vi hitta någon form av kontaktväg in i Kina. Och hur gör man det i ett land som inte tillåter fria fackföreningar? Man har en fackförening, men den är inte fri, utan den är kopplad till den politiska makten. Och det är lite svårt att ha dem som samarbetspartner. Idag då så omfattas vårt världsråd utav 17 länder. Och vi vill ju gärna självklart se till att även Kina kom med då i världsrådet. För att det som man kan göra som sagt, i ett sånt här samarbete är att försöka hitta, förklara och försvara varför vi jobbar på ett visst sätt fackligt inom SKF-världen. Men då måste det finnas också mottagare utav den kunskapen. Och det är självklart så också att våra representanter i världsrådet hade ju mycket uppfattningar om vad vi gör i Kina. Hur vi bedriver vår verksamhet i Kina, och då gjorde vi så här att inom ramen för världsrådet så beslutade vi 2006 att vi tar gänget till Kina. Det har aldrig hänt förut historiskt någonstans i världen att ett världsråd, det finns inte så många, men ett världsråd lägger ett möte i Kina, men vi gjorde det. Och det man med egna ögon fick se då SKF bedrev verksamhet och våra kunder hade för relation, och jag tror att det var en ögonöppnare för väldigt många när man såg att det här handlar ju inte om det som man pratar om. Alltså dålig arbetsmiljö, sämre maskiner. Där det här var högkvalitativa maskiner. Mycket kompetens, mycket kunnighet. Och det innebär ju också att vår nästa tanke, vår strategi i det här, var att försöka etablera kontaktvägar. Se till att utbilda fackliga representanter, men också chefer i Kina. För att få dem att förstå hur vi arbetar och tänker fackligt. Och sen då, som man säkert försöker etablera det samarbetet, så att inte ställa sig mot varandra. För ni hör ju ofta det här att om det var fanns Kina som... Det är låga löner och det är dålig arbetsmiljö och det är för jäkligt. Ja, det kan man tycka, men förändrar man det genom att sitta i Sverige på sitt kontor och ha den uppfattningen? Det gör man aldrig. Enda chansen att förändra det är att man är i Kina. Att man pratar, försöker och ser till då att man får upp kunskapsnivåerna. Vi gjorde ju det som första klubb då.
Och det var många som sa, många belackare, att det kommer ni aldrig att lyckas med. Man kommer vilja göra det till en politisk fråga. Man kommer att se till från företaget att försöka stoppa er. Men vi gjorde så här att ihop med då, IF Metall, så drev vi frågan ihop med ACFTU, då, den icke-fria fackföreningen. Och vi gjorde det utifrån perspektivet att självklart så skulle de ha vetskap om vad det var vi ville göra. Men de skulle inte få chansen att vara med när vi körde det här projektet. Och liksom, de kommer aldrig acceptera det. Men jag visste innan att de var väldigt måna om att försöka lära sig lite grann om hur vi jobbar i till exempel svensk fackföreningsrörelse. Och lärdomen jag hade gjort var också att några år innan så hade Metall, som det hette då, åkt dit, förberett sig ganska rigoröst, för man hade skickat ut en inbjudan i Kina till ACFTU, inte till ACFTU förlåt, om att låta ett antal företag vara med på en utbildning. Och man var väldigt förvånad, för det var 100 som hade signat den här utbildningen, 100 som skrev upp sig. Så man åkte ner, tänkte köra ett tredagarsseminarium, kommer ner till mötslokalen, där sitter 25 personer. Och första frågan är, vad är resten? Alltså det fattas ju 75 personer. Då reser sig en äldre gentleman i bakre regionen och sa om att ja, det här är ett jättebra initiativ från svensk fackföreningsrörelse. Det finns bara ett problem. Ni har inte gått via oss, ACFTU, så att vi har inte godkänt att ni kommer hit, även om det är jättebra att ni gör. Det här visste inte de andra 25. Så att efter lunch var det inte någon kvar, så var det bara packa upp den och gå hem. Med den vetskapen så visste jag hur viktigt det var att man först etablerar en kontakt med ACFTU, får dem att förstå vad det är vi ska försöka göra. Och sen på den grunden köra de här projekten. Vi gjorde det framgångsrikt och vi har idag som sagt i princip i samtliga våra fabriker någon form av facklig representant som står i daglig kontakt med mig. De sitter också med idag då, i vårt världsråd, kan inte sitta med som delegat och självklart, men sitter med som observatörer för att lära, lyssna och för att jag ska kunna ge dem en möjlighet att bolla idéer och tankar. Och det här är och kan bli då en win-win situation utifrån som jag sa då, att varje facklig företrädare gör allt för att försvara sin verksamhet för sina anställda. Men att försöka hitta vägar och lösningar, att samverka och kanske ibland släppa lite grann för att få lite grann mer tillbaka är minst lika viktigt. Och tittar man på Göteborg idag då, så har vi då i våra verksamheter ungefär i snitt någonstans 30-35% utav all vår verksamhet som vi kör och tillverkar i Göteborg kommer ifrån kinesiska kunder. Och det går alltså att hitta de här vägarna, hitta möjligheterna, se till också att lyfta då verksamheterna i ett sådant land som Kina, lönemässigt, miljömässigt. Och vi gör det utifrån att vi har då, som sagt, också ett ganska unikt avtal som vi lyckades underteckna efter 6 års förhandlande med företagsledningen. Ett ramavtal som är ett utav 60 i hela världen. Och då pratar vi inte bara industri, då pratar vi alla globala företag med mer än 1000 anställda. Det finns 60 sådana avtal. Vårat var det första i Sverige. Idag har vi ytterligare 5 eller 6 i Sverige. En stor del av de här finns inte inom svensk industri. Det finns ett till och det är på Electrolux som de tecknade förra året. Och det innebär ju också då att vi har nu lagt fast, kan man säga, en form av kollektivavtal som ska omfatta alla våra anställda, oavsett var de finns i världen. Och det ger också mig, i den rollen som jag har nu som ordförande också för världsrådet, en jättemöjlighet att kunna påverka, att kunna säkerställa att man inte spelar ut oss mot varandra i olika länder. Det här är någonting som vi inte pratar så här jättemycket om i det dagliga arbetet lokalt. Men tro inte annat att det här har en jättebetydelse och det kommer att ha en jättebetydelse för svensk industris framtid. Att också andra klubbar jobbar med frågorna på det här sättet utifrån ett internationellt perspektiv. Inte bara det dagliga lokala utan också det internationella perspektivet. Och jag hoppas som sagt att om man nu pratar om att man kan lära sig någonting utav SKF, så är det här en sån del där vi försöker vara behjälpliga. Och där vi försöker också, som sagt, stötta våra kollegor runt om i andra klubbar att komma och ta det här steget. Men det går trögt.